Hej alla skrivande själar. Nu har vi testat konferensverktyget Zoom för att kunna fortsätta alla författarkurser. Och det här har fungerat över förväntan för oss som har testat. Vi kunde se varandra, vi kunde interagera och vi kommer också kunna skapa små mötesrum för att ha gruppdiskussioner om våra texter. Något som brukar vara väldigt uppskattat och viktigt. Det går att skifta skärm så att jag kan visa andra skärmar. Så jag ska ta och göra det nu för att visa hur det kan se ut. Det här är en lektionssajt. Och det är alltså en lösenordsskyddad sajt med lektioner, övningar och inspiration. Som blir ett komplement till videokonferensen. Så vi räknar med att köra vidare så det ryker. Under hela våren här. Och jag tror att det kommer att vara extra mycket tacksamhet nu för skrivandet. Att vi kan fortsätta med det här genom och bortom de här tiderna. Tänkte skriva ett par artiklar också. Där jag berättar lite mer om Zoom och hur man kan använda det. Jag tänkte dels för dem som vill gå skriva kurs via Zoom. Och det kan också finnas andra som behöver jobba på distans just nu. Och som kan ha nytta av det här verktyget. Så vi hörs och ses, hoppas jag. Ha en fin dag!